Äntligen så är 500 specialen ute. Tack i alla fall för 500 prenumeranter. Jag har 520 typ nu. Snart 530. Jag får mamma med dem. Det jag ska göra är ALS Ice Bucket Challenge. Jag tror de flesta vet vad det är. Man ska ta en hink full med vatten och hälla i massa is. Och sedan hälla det över sig. Anledningen varför man gör detta är för att visa respekt till folk som har den här sjukdomen. ALS. Och den går till så att man blir förlamad i tårna först. Sen så blir man det i bena. Sen så blir man det runt magen. Och sen så kan man inte andas själv. Och sen dör man. Det finns inget botemedel till ALS, men man kan donera det. Det står i beskrivningen om information om hur man kan donera till det. Och man brukar nominera folk till att göra den här Ice Bucket Challenge. Och jag har faktiskt inte blivit nominerad av någon för att jag har inga vänner. Ja, nu kör vi! Oh! Vatten! Åh, oh, vad tung det var! Nu kör vi! Får tunga kataller över mig. Vänta lite. Okej, okay, den var för tung för att hälla över mig. Så kommer inte bli kallig. Okej. Okay. Ja, jag får nog backa lite. Det kommer du gilla, va? Okay. Det här är min bror då. Okej, okay, jag tror jag är redo. Okej. Okay. Klara, färdiga, kör. Det var kallt. Det var kallt. Det var lite is. Kolla så nöjd Olle är. Kolla så nöjd han är. Jag vill nominera Svenska Haren, Glad och Sur och The Bentish. Jag hatar mitt liv. Så tack så mycket för 500 prenumeranter. Det är helt sjukt nu. Och att nästa special kommer att ha 1000 prenumeranter. Det går inte ens att föreställa sig. Så tack så mycket för det. Och vi ses i nästa video helt enkelt. Och nominera gärna till den forskningsläkares bracelet. Jag lämnar liksom information i beskrivningen, så hej då. Alla när vi går för över 20 likes, säger jag, Björkman, också Ice Bucket Challenge. Gilla!